Kontinuitet och förändring. Tidsperiod är en viss tid som avses i historien, till exempel åren mellan 1939 till 1945 när andra världskriget pågick. Kontinuitet är lika med en tidsperiod där man lever på ungefär samma sätt hela tiden. Under en tidsperiod med kontinuitet sker inga stora förändringar i sättet att leva på. Böndernas sätt att leva under 1600-talet och 1800-talet var tämligen lika varandra. Böndernas sätt att leva förändrades inte så mycket under perioden 1600-talet till 1800-talet med andra ord. Detta är ett exempel på kontinuitet. Under 1800-talet kom industrialiseringen och förändrade böndernas sätt att leva på. Media förändrades till sin struktur inte jättemycket under relativt lång tid. Det var en till många kommunikation. Till exempel Helsingborgs Dagblad skickade ut tidningen till många hushåll som betalade för tidningen. De medier vi hade innan internet var tidningar, magasin, böcker, tv och radio. Under mitten av 90-talet sker en stor förändring när internet kommer in i bilden. Stora byggnader som till exempel slott har byggts genom historien av makten. Makten vill genom dessa byggnader visa sin status i samhället. Även idag bygger makten stora byggnader till hög kostnad för att visa sin status i samhället. Under en tidsperiod av förändring händer något som gör att sättet vi lever på förändras. Under 1900-talet hade vi till exempel första och andra världskriget som förändrade hur människor levde. Under 00-talet och 10-talet har vi haft 11 september-attentaten 2001 och arabiska våren som förändrat hur människor lever. Industrialiseringen ledde till att färre bönder behövdes för att få fram mat till folket. Maskiner tog över böndernas arbete på landet och de som tidigare jobbade i jordbruket flyttade in i städerna. I städerna byggde man upp industrin där det skapades nya sätt att leva på och att jobba på. Efter septemberattentaten 2001 där Al-Qaida kör flygplan rakt in i World Trade Center i New York och i Pentagon i Washington. Kriget mot terrorismen med krig mot såväl Irak som Afghanistan. Saddam Hussein tvingas lämna sin post som diktator i Irak. Övervakning och registrering av människor ökar snabbt efter 11 september-attentaten. Banken Lehman Brothers kraschade 2008. Stora rörelser på världens börser med stora nedgångar. Länder som Grekland, Italien, Spanien och Island får stora problem med statsfinanserna. Och Grekland blir i det närmaste bankrutt men räddas av EU-lån. Internet förändrar sättet vi samarbetar och kommunicerar på. Sociala medier som Facebook, Instagram och YouTube kommer in. Facebook har i sitt nätverk över 2 miljarder användare. Sociala medier får en stor betydelse i den arabiska våren.